Vi har frågestund och det kan komma frågor då till dig, eventuellt, mm. eller till någon av de andra talarna. Eh, och jag undrar om Matilda är här? Ja, Matilda är där och hon ska få en mikrofon. Så om det är någon här i rummet som har frågor? Ja, Jolanda du får också gärna komma fram. Och ja, jag blev så nyfiken... När du... Ja, den första frågan om ja, får. Uh, För första gången. Jag satt ju med ändå när vi hade och hjälpte en kollega som var med i utredningen. När du gör kopplingen mellan diskrimineringslagstiftningen och tillgänglighetsdirektivet. Uh, på. Och den är intressant. Jag tänkte, kunde du utveckla den lite mer? Jag menar om det visar sig att man då kanske rättar sig och följer tillgänglighetsdirektivet. Kan man då på något sätt komma att bli Enligt anmäld enligt diskrimineringslagstiftningen. Den tänker jag är viktig för våra medlemmar att veta. Uh, den där frågan är ju det är väldigt intressant. Mm. Uh, alltså, vi har ju uh, lagar, de lever ju så att säga sina egna liv i sina egna stuprör. Och sen ibland så går de ihop. Uh, jag skulle säga att uh, som den som hade idén en gång, för länge sedan om hur man skulle ha ett sånt här diskrimineringsskydd i Sverige. Så såg vi den mer som en generalklausul. Det vill säga att den ska fungera när ingenting annat fungerar. Den kommer, den är, som, den är som ett komplement. Så jag skulle säga att om det är så att man har en helt tillgänglig e-handelsplattform och så vidare och det går bra och det inte finns någon annan grund för diskrimineringen, för det kan du ju göra. Det kan vara en annan mm. grund då tror jag att det ska väldigt mycket till för att man ska åka lite på det. Mm. Däremot så kan det vara så att eh, tillsynsmyndigheten har inte hunnit vara på ett visst ställe. Så kommer någon och eh, gör en granskning av den e-handelsgrejen. Eh, eh, så påstår de att jag är diskriminerad och eh, det är ingen annan som är inblandad. Det kan mycket väl gå, gå hela vägen till, till domstol. Tack så mycket. Hade du fler frågor med dig? Eller ska vi släppa Nej, med dig vi släpper in. Ja. Uh, hade vi någon direkt i rummet? Annars lämnar vi över till Katarina och nätet. Vi ja, ha en fråga längst ja. bak. Vänta på mikrofonen snälla. <laughs> Hej! Uh, en fråga här. Um, spannet, alltså 2025, men någonstans har jag för mig att jag har läst att du har ändå ett glapp där, tid på dig att liksom komma in i det här. Är det så? För att inte bara få en bot så där direkt då, 2025. Det är någon tidsmarginal. Stämmer detta? Eller har jag bara hittat på? Ja, alltså. Som jag har uppfattat det så är det ju så att det, det, det spannet möjligen kan äh, äh, utgöra det är att det kommer att ta lite tid innan standarderna är på plats. Men standarderna ger ju ingenting annat än en hjälp. Äh, och det, det ger en presumtion för att man, har följt, att man har levt upp till kraven. Så det väsentliga är ju hela tiden de respektive krav som finns i bilaga 1 i tillgänglighetsdirektivet. Och det börjar ju, det slås ju på den 28 juni 2025. Jag kan komplettera lite. Det stämmer att standarderna inte kommer vara klara sannolikt, så det ger ju i praktiken ja, någon typ av väntetid innan man kan veta exakt alla detaljerade krav. Men det finns också explicita eh, införande regler i tillgänglighetsdirektivet som bland annat gäller hårdvara. Så om ni har sådana här eh, automater ute på stan som har monterats där nu, då kan de faktiskt få stå kvar ända upp till 20 års tid tror jag innan de måste bytas ut. Eh, däremot så kan man ju ofta uppgradera mjukvaran i dem så att de så långt det går uppfyller tillgänglighetskraven direkt. Men Hårdvaran kan få stå kvar, det är en, en sån införande regel. Och Sen finns det även för tjänster som har sålts innan lagen börjar gälla. De Precis. kan få fortsätta att Exakt. tillhandahållas. Låt säga att det är ett telefonabonnemang och så mina sidor för det telefonabonnemanget är på ett visst sätt. Och Det har varit så när kunden köpte det. Då kan de få ha kvar det så länge abonnemanget gäller ungefär ett någon period i alla fall. Mm. Så att det finns en del sådana införande regler i, i lagen. Det kanske inte kommer till sin direkt men, men formellt sett så i stora dag ska alla kriterier vara uppfyllda i juni om mindre än två år. så Det är inga stora införande regler men det finns lite grann. Ja. Nästa fråga Emma. Jag tänker på ett bokningssystem online. Till exempel man, man bokar eh, en tid hos frisören eller man bokar däckbyte. Men man betalar på eh, plats. Man kan inte betala online. Kommer den under e-handel också? För jag tycker att det är lite på gränsen där. Men jag skulle vilja veta det. Jag skulle säga ja. Eh, därför att man definierar e-handel som eh, Online aktiviteter som syftar till att upprätta ett konsumentavtal. Och bokar du en tid, då har du upprättat ett avtal om någonting som kostar pengar. Om du då är konsument, så ja. Nästa! Eh, vi hade en liknande, men vi har pratat mycket... ICA Sverige eh, jobbar vi för. och Vi pratar mycket om såna tjänster som eh, du använder ett digitalt medlemmar medel eller så för att, för att handla i butik till exempel sån digital självskanning som man kan göra i telefonen. Hur ser man på sådana tjänster? Den är svår. <laughs> den är inte helt lätt. Nej, har jag, jag tänkt på när någon de ställde frågan Den är, <laughs> Jag tycker den är jättesvår faktiskt. Det finns i direktivet omfattar betalterminaler. Men hur stort famnar det kravet alltså? Vad ska räknas in i en betalt terminal? Det vågar inte jag uttala mig om. Och det är nog Hasse som ska få uttala sig om det när myndigheten väl har fått uppdraget, gissar jag. Jag ska fortsätta dölja att jag är jurist. <laughs> Nej, men det, det, det är klart att precis som du var inne på också. Det, det finns många sådana här saker som man kommer att behöva diskutera fram gemensamt. Vad, vad det är som omfattas och vad som inte omfattas. Så det, och det tänker man inte alltid på, men det, så är det med väldigt mycket tillämpning av utav, utav lagstiftning. Att man vet inte alltid exakt hur långt lagen kommer att gå. För att om det är någon som tror att juridik är en exakt vetenskap så är sanningen nej, det är det inte. Får jag ställa en följdfråga bara där? Ja. När ni ska ha de här diskussionerna, när de här frågorna tas upp, tänker ni ha någon arbetsgrupp att bjuda in alltså näringslivet som kan liksom hela schemaläggningen för att få en tydlig bild av hela proceduren? Jag är inte med i den där projektgruppen som håller på med implementering, så jag har inte alla fakta. Det jag vet är att jag kommer vara med ibland när jag är med och för diskussioner och så. Jag tycker ju att det är väldigt bra att göra den typen mm. av aktiviteter. men det, är, det kan jag föreslå. Men ja. det är ingenting som är bestämt på PTS att man ska göra sånt. Ja, nej, men det vore jättebra önskemål mm. från näringslivssidan. Mm. Mm. Jag tror Martin har en fråga. Ja, jag har en fråga faktiskt till Askos som jag har suttit och på. Vi säger att jag rent hit på hittar och ska starta en e-handel själv och sälja någonting och så tänker jag att det är för dyrt att bygga en plattform själv och så läser jag på och man ska och så, oh, de är tillgängliga, gud var bra och så anlitar jag er för det sen blir det 2025 och så får jag en granskning av en tillsynsmyndighet och så hittar de någonting. vem, är då, vem går böter till om jag inte fixar det? är det till mig eller är det till er och vilka krav kan man ställa på er? så säg att de hittar någonting som är liksom i er kod så jag som kund kan inte fixa det. Och så säger ni, det kan vi fixa men det tar jättelång tid. Plus att om vi gör det så går det sönder för 75 andra kunder. Alltså var landar det någonstans? Vem ska ta hand om det? Vill ni svara? <laughs> men jag, jag, det är ju någonting som vi givetvis får, får diskutera internt och vi har ju inte riktigt liksom benat ut alla de eh, formerna av, av riktlinjer i hur det ska fungera. Det som är våran ambition på, på Askos är att vi ska försöka möjliggöra, vi hade ju samma sak när GDPR kom, eh, att vi vill försöka möjliggöra i den mån som, som vi kan ett, en tillgänglig plattform för våra kunder att kunna nyttja. Sen så finns det ju många aspekter i det hela. Det är ju också upp till kunderna att eh, liksom själva välja att följa lagen eller direktiven. Så att vi gör ju inga kontroller på, på vad våra e-handlare gör på plattformen, mer än att vi försöker koda och, och följa de direktiven i koden så väl som möjligt. Och det här är ju ett, ett påbörjat arbete och vi har kanske inte alla liksom, svar framför oss just idag och vi kommer ju fortsätta att jobba med, med plattformen för att försöka möta de, de kraven som, som kommer dyka upp, kan man väl säga. Kanske vill vi något? Ja, um, det brukar också vara som så att om man har skrivit ett avtal och sagt att ja, vi ska få en butik där de här funktionerna är så här, de ska fungera på de här sätten, och det sedan visar sig att det inte var så, då har ju vi gjort något fel. Och då brukar vi gå in och fixa det så att vi kan ändå upprätta vår del av avtalet. Um, så om det är så, så får ju vi gå in och fixa helt enkelt. Men det kan ju också bli som du säger att vi kanske inte kan göra vad som helst utan att påverka våra andra kunder. Och det har ju varit en stor grej nu när vi gjort mycket tillgänglighetsanpassningar i vår plattform, att det är väldigt svårt att jobba bakåt kompatibelt också mot alla som redan har en butik. Um, så ibland så blir det ju de där uh, lägena då man inte kan göra det bra för en butik utan att göra det sämre för alla andra. Och då får ju vi ta beslutet och göra det som är bäst för de flesta, tyvärr. Tackar. Det kan bli ganska många lager kommer på. Det är ganska roligt. Du var inne på det här med distributörer också. Om mm. man är distributör av någon till exempel, vi säger som Dustin eller whatever, annat bolag av massa hårdvara och grejer. Och sen har man anlitat då Askås för att göra sin e-plattform och så har man avtalat det här dåligt och så det, det kan bli jobbigt här. Det gäller ju verkligen att hålla tungan rätt i munnen när man avtalar med både de som som man distribuerar åt och de mm. som man lägger ut så att säga, själva hanteringen på. Precis, det är därför det är det bra att börja så tidigt som möjligt tycker <laughs> ja, för det kan vara långa löpcykler där för att få, få på mm. plats alla krav mot ja. leverantörer och partners. Jag tänkte fylla i, den frågan har vi lyft också när det gäller e-handel och betaltjänster. För blir det fel på betaltjänsten så är ju e-handlaren ansvarig för de eh, som man anlitar att Man ska se till att det fungerar. Och vi har ju medlemserbjudanden för dem. Och det var önskemål att vi skulle ha ett samverkansavtal med en partner som finns på vår webbplats. Då. Inga namn nämns då, men man kan gå in och titta där man kan få hjälp med att upphandla kravspesar, gå igenom och också få utbildningar och sånt där. För det, den frågan som du ställer, den dyker upp. Ja, varsågod. Får vi vänta på micken? Ja. Tack. Eh, vilka bolag som möter de här kraven, alltså, säg till exempel betallösningar. Att om det är så att eh, Klarna, till exempel, är certifierade på något sätt eh, och att deras kassa möter lagkraven. Och Samma sak är det ju olika med fraktcheckouter som också oftast ligger eh, hos en tredjepartsleverantör. Mm. Där. Man kan ju hoppas att alla av självbevarelsedrift är okej, i alla fall när lagen börjar gälla. Annars får de inte göra affärer i Europa. Så Det är min förhoppning och tror att de borde verkligen skärpa till sig. Men idag är de inte på banan, inte någon av dem vad jag vet. Men ja, det är någon branschorganisation som kartlägger dem kanske. Men det, det är ju intressant idé det här med typ certifiering av den typen av lösningar. För det skulle ju sätta ett fokus på dem att, att verkligen reda ut det så att säga. Alltså Har man den här stämpeln på sig, då ska man verkligen kunna leverera tillgängliga betallösningar. Ja. Så det var, jag tycker det var en, en, en bra idé. Och det är ju inte omöjligt att göra, göra det. Man skulle, ju, man skulle ju kunna fixa en liten sån här begränsad certifiering Problemet är ju att man behöver en standard i botten och det kommer ju ta, det kommer ta tid innan EN 301 549 är klar. Det Men... hade ju varit väldigt behjälpligt. Alltså, nu sitter mm. jag här som e-handlare idag och jag bara liksom. Det blir väldigt stort och det blir ganska luddigt och jag sitter och liksom rabblar alla typer av tredjepartsleverantörer som man faktiskt använder sig av mm. på en e-handel och som Eh, Vår e-handel fungerar ju inte utan dem. Det är ju allt ifrån en e-handelsplattform till frakt till betallösningar. Det är så designpartners, det är så många olika delar. Och det är inte bara en fraktpartner. Så alltså ibland när man är inne och köper så kan man välja mellan fem olika. Ja. typ. Ja. <laughs> en startåtgärd skulle kunna vara att påtala för era leverantörer så snart som möjligt. Mm för då skickar ni i alla fall en signal. Och är det många här i rummet och på webben som följer som påtalar för sina leverantörer, ja, då kommer de signalerna till de här, i alla fall de fall vanligaste mm. tredjepartsleverantörerna. Så och någon sån liten checklista eller något av något slag kanske skulle vara bra ifrån Svensk Handel eller någon typ av eh, som har det här övergripande att checka av det här med era leverantörer. Och, ja, men en typ av direktiv, liksom punktlista. Mm. På det Ja, ja precis. Men det, det är på gång. Vi ville sparka igång det här igen, för det har varit väldigt tyst med frågor och det här är en uppstart. var därför det var så bra att vi kunde ja, göra det här. Då. Jättebra frågor. Och, mm. äh, äh, jag ska ta med mig den där, de där grejerna hem till de som får fixa det. Mm. <laughs> jag tror vi har en fråga där, där. Och sen ska vi lämna över till webbsändningen också. Katarina. Presentationsslides, finns de att ladda ner? Vi, kom, vi har inte lo, utlovat det, eh, men jag har fått det av några, den frågan Så några. Eh, ja, jag ska fråga talarna efteråt, så får vi se. Om det är någon som känner behov av det så kan ni höra över till mig. Det går att googla mitt namn eller så. Eh, Tack. Vill du skicka över micken, eller Matilda kan skicka över micken till Katarina så får vi höra vad de säger på nätet. Det har varit en väldig aktivitet på nätet. Vi har haft flera hundra som har följt och de tycker att det har varit väldigt bra. Mycket bra konkreta tips. De har ett litet tips till oss alla. Det pratas tydligen väldigt mycket om tillgänglighet i utbildningarna i skolor, så anställ juniora utvecklare wow. som har koll på den här frågan. Kom, tips i, ifrån chatten. En glad nyhet, så har det inte varit traditionellt. Nej, Nej. Så att, tydligen, tydligen pratas det mycket tillgänglighet bland utvecklare, unga utvecklare. Ehm, där, sen har vi haft mycket frågor just om vilka som... Ska jag stå upp? Det kan jag absolut göra. Vi har även haft mycket frågor om vilka som omfattas av kraven och inte. Och vi har besvarat några i chatten redan men tänkte att vi kan lyfta några av dem ändå eftersom det är bra frågor. Ehm, per, B2B, B2C. Det här gäller bara för konsumenttjänster och konsumentprodukter, så ingen B2B? Inte överhuvudtaget. Jag tror inte det, men jag, alltså, jag vågar inte säga. Det kanske läcker igenom till konsumentledet någon gång. Men det är, huvudsakligen så är den här regleringen riktad till konsumenttjänster och, kons och produkter inom ett antal uppräknade kategorier. Då. Mm. Och tjänster får inte glömma? Ja. Tjänster. Mm. Eh, en fråga från eh, Johanna på Svenska turistföreningen. Om man har en sajt som är dels boka-köpa-boka-stugor och så, och en inspirationssajt. Gäller då kraven endast boka-delen? Ja, jag bedömer att har du på en sajt en e-handelsfunktionalitet eh, e så omfattas den sajten. Har du en till sajt vid sidan av så kanske den inte omfattas. Nej. Men ligger det på samma sajt skulle jag tro att hela sajten omfattas. Men mm. det, det kan hända att tillsynsmyndigheter sätter ner foten någon lite annanstans. Mm. Men, äh, äh, det är äh, nog så att om det är så att den sajten äh, som äh, förklarar vad det är som säljs. Alltså Inspirationssajt är ju någonting annat, men om det är så att det som säljs förklaras på sajten. Mm. Då, ligger det mer, då är det större, jag säger ju inte risk då, utan möjlighet, mm. att äh, den omfattas. Man kan väl, Eftersom det här var Svenska turistföreningen kan man ju gissa att det finns “här bokar du stugor” och så på samma sajt, “inspireras av fjällvandring”. Ungefär så. Hur ska de Men tänka? Det finns ju ingen anledning i hela världen att ha liksom en otillgänglig inspirationssajt äh, när man <laughs> Varför ska man ha det? Liksom? <laughs> ja, det enda är väl om man är tvungen till att prioritera sitt arbete, då kanske mm. det är rimligt att man börjar mm. med den där affärsdrivande sajten då, för den är helt självklart omfattad av lagkrav. Medan den andra, om den är gråzon, så kanske man kan göra den som nummer två, men man ska inte skippa den. Mm. Fråga på gång här nu. Mm. Jag kan, om, om du säger så repeterar repetera jag, mycket Lite, lite grann på samma spår. Då. jag repeterar frågan. Om det är en sajt där man säljer saker men man har även en receptdel för inspiration och, och så, hur ska man tänka där? Ja, det, där skulle jag ju spontant, intuitivt säga att eh, de nog inte omfattas, men det är den känslan jag får. Per kanske har en annan känsla? Ja. <laughs> jo, kanske. Men jag tänker man kan väl gå och titta lite på marknadsföringslagen, när man har överhuvudtaget prisinformation och allt. Alltså det här helhetsbegreppet, helhetsintrycket som konsumenten får och efter det får man bedöma vart är riskerna lite som du säger att det ligger hand i hand och, och de är Att det säkert blir kanske praxisen eller att man får diskussionerna med helhetsbilden och genomsnittskonsumenten och allt det som vi brukar tala om. Jag tyckte du sa så bra till mig förut Bär, när vi hade en fråga i chatten kring det. Om man kommer till en, vad, vad just frågan om man har, eh, inte som huvudverksamhet e-handel utan man har en annan verksamhet och sen så har man e-handel på sidan. Bara man kommer till en sajt där det är avsett att sälja produkter och du ska köpa dem, då gäller det. Det är min bedömning. Eh, men ja, jag är inte, jag är inte jurist. Jag, jag är webb... Men, men alltså, vi, alltså, vi ska inte tro att juristerna kommer lösa det här, eh, alltså rakt upp och ner, utan det kommer behövas en hel del diskussioner kring de här mm. frågorna. Och det, kommer vara, och det kommer behöva göras en del bedömningar i första läget. Men det viktiga är att man inte sackar efter. Jag menar, börjar man jobba med, de, med de, de delar som man är 100 säker på omfattas, då lär man sig dessutom en hel del saker och då kanske är det är lite lättare att gå vidare med det som, som finns. För att i slutändan så är det mycket bättre för alla med tillgängligare sajter. En, en kommentar till Askås hade vi också tidigare, att det var väldigt snyggt att få ert arbete validerat genom mätning. Det var bra att ni tog upp det exemplet. Tack. Mm. Någonting mer från webbsändningen som du vill lyfta in? Eh, nej, annat än att vi har haft en väldigt trevlig eftermiddag, on, vi som har hängt online också, och eh, vissa ägnade kaffepausen åt att tangentbordstesta olika flöden på olika sajter. Okej, okay, spännande. Mm. Sista chansen här i lokalen då innan jag går in på avslutningspasset. Martin tog den. Så för att plocka upp bollen, det där med validering, så eh, finns det gärna en övertro på valideringsverktyg, vad de kan göra. Så det är jättebra med automatiska verktyg som ger omdömen men man måste testa manuellt, det är bara så att man måste mm. göra både och. Så man får inte ligga i en falsk trygghet. Mitt verktyg sa ju att. Så. Det var min sista kommentar. Ja. Det tackar vi för, jättebra.